Det är precis som vanligt, Elfsborg i gult och svart, IFK Norrköping i vitt och blått. Ja, det är bra, Beidou efter Gudjonsens passning. Det är riktigt fint i Kassem! Och ett riktigt elegant 1-0-mål för Elfsborg, Ahmed Kassem! Det där är en väldigt fin nedtagning utav Traustason. Och här inne! Så är det! Vadå? Ja, det är inte mål. Han tar den, Valdimarsson! Kassem, bra gjort. Matchen på ett fint sätt. Här är Hult. Ja, det är bra! Det är riktigt bra igen ifrån Elfsborg som tar ledningen med 2-0! Michael Beidou! Köpingsupportrarna håller igång där nere där hörnan slås. Och hela vägen igenom. För vad då? Är det inte alls dumt? Bra hitta. Iman med en väldigt fin skarv mot Hammershem i Stratti. Lind finns i mitten. Bra boll! Ja, det är riktigt bra! Och så nära! Så nära det också. Är offside vinkat på Lind? Farligt. Och det här är bra. Och ännu fler lägen Norrköping. Ja, nu har de verkligen samlat ihop till ett mål. Det är egentligen märkligt att det inte är en omställningsläge möjligen om man skyndar sig på här i Ahmed Kassem. Ja, han går inåt den här gången också. Ny räddning Oskar Jansson. Nytt läge och då är det 3-0. Jeppe Ockels. Ingen är där och fångar upp dansken. Returen rakt ut. 3-0. Game over. Kliva inåt. Traustason. Ja, det är inget dumt skott. Valdimarsson med räddningen. Och här är reduceringen. Här är reduceringen. Så... Det är lite tjafs som det ofta blir när bollen ska plockas ut ur mål. Även Marco Lund som är sist på bollen. Ja, jag tror det är Marco Lund som är sist på den, men det är en ruskig häxpipa. Han drar på alltså Traustason. Ja, får han problem med Valdimarsson? 3-2 läge, ja. Kalli finns i mitten. Längst bort finns Sema. Och Valdimarsson. Det där är en viktig räddning för laget, vilket gör att hopp. Här är Traustason. Räddning. Och här reducerat igen. Vito Hammershem i Stratti på en ny retur. Det är 7 minuter kvar av ordinarie tid. Och Norrköping. Och det blir kontringsläge utav det hela. Gottfried Rapp och Ahmed Kassem. Gottfried Rapp. Helt fri. Gottfried Rapp. Räddning Oskar Jansson. Ja, det var massor utav stopptid. Det är över. Matchen är slut. Östling blåser av en mål. Och Elfsborg rider ut stormen till slut. Men Norrköping, de gav det ett försök.